Hej och välkomna till en snabbstartsguide till appen Book Creator. För att skapa en ny bok använder du New Book allra högst upp eller det lilla plusset längst ner. Nu får du välja formen på din bok. Man kan ha vanligt stående A4, en fyrkantig eller det som jag ska använda nu, liggande format. Nu får du upp en tom sida där du kan lägga till saker. Det gör du med hjälp av plustecknet längst uppe till höger. Man kan lägga in bilder, ljud, video och rita saker själv med pennan. Idag ska vi titta närmare på att använda kameran, pennan och lägga in text. Med kameran fotograferar du något som passar in i din bok. Det kan till exempel vara en teckning som du har ritat. Med pennan kan du rita egna figurer direkt inne i Book Creator. Med textverktyget kan du lägga in text. Om du klickar på det så får du upp en textruta att skriva in din text i. När du är färdig klickar du på Done längst uppe till höger. För att flytta på något använder du ditt finger och klickar och drar. De blå cirklarna använder du för att ändra storleken på något. Och vill du snurra på något går det också bra. Då använder du två fingrar. Det lilla i-et i en cirkel högst upp till höger är också användbart. Det kan du använda för att ändra textstorleken eller kanske för att ta bort någonting. När du är färdig klickar du på My Books uppe till vänster. Då kommer du in så att du kan bläddra bland dina böcker. Eller för att dela din bok med andra på olika sätt. Kanske för att skicka över den till Explain Everything och lägga på ljud som jag har gjort på den här. Stort lycka till med dina böcker!